Allt form av grafisk formgivning som är ett hantverk från grunden liksom. Och det som är bra med alltså konstgrafiklinjen, det är ju att man får alla de här, till exempel screentryck, koppartryck, träsnitt och alla möjliga olika tryck. Men också att vi har tillgång till typ skulpturverkstad, textils utrymmen, om man vill trycka på textilier. Jobba med visuell konst, men inte med måleri eller liksom de klassiska konstämnen. Vi lär oss allting från grunden. Så man behöver inte ha provat grafik innan. Ja, vi har mycket stora pressar och spännande grejer. Ja. Men det var inget som jag kunde använda innan jag började här. Ja, men till exempel för mig personligen så vissa tekniker har jag inte fastnat alls för. Men det gör ingenting, för nästa vecka går vi igenom en ny teknik som jag kanske tycker är jätterolig. Och det är häftigt att liksom ha det typ i ryggsäcken, att så här kunna